Välkomna till Stilla Havet, där vi just nu ska gå i land på en högst otrevlig ö som heter Iwo Jima. Vi måste just nu lägga ner täckande eld, vi måste också se till att inte dö det första som händer. Vi har lagt ner rökskärmar, vi behöver nu bara få syn på fienden. Vi behöver se till att våra polare får den ammunition de behöver. Och ingenting av detta återkommer vi just nu, därför att vi ser inte så jävla mycket. Vi har inte ett flyg i luften dessutom. Varsågod, där får du. Kämpar skytte. Fan. Vi är i skydd och vi har tagit den första sektorn. Ingen... inte tack vare oss. Jag blir att lägga ner ytterligare eld mot fiendens position. Allt efter... töm och glöm! Framåt! Fiendens punkt är rakt fram, 140 meter, den ska vi ta. Vi har börjat få fram lite mer fordon, vi ska se till att våra allierade soldater har det de behöver för att slåss. Def, skytten nedkämpat. Fiendens punkt är mycket befäst. Vi kommer behöva understödja våra soldater så mycket vi kan. Den här kulsprutan sattes faktiskt på flygplan, men att skjuta från marken på andra flygplan är inte riktigt dess användning, den användning som den är bäst lämpad för. Det är fortfarande en väldigt bra kulspruta, skulle jag dock vilja säga. Kullen, rakt fram, klockan ett. Jag är lite rädd för att pansaret inte skyddar oss så mycket som att det faktiskt drar eld i vår riktning. Så fort de... japp, där hade vi det. Fientligt pansar som tycker det är trevligt att ge oss lite skit för vad vår pansrade kollega håller på med. Skytten nedkämpad. Fortsätt så. Skytte på kullen. Fan, vi börjar få ont om ammunition. Som tur är så har vi oändligt med ammunition eftersom vi bär med oss en jävla massa av den. Fan, varmt vapen. Vi behöver korrigera för den värme som vapnet alstrar. Attackorder är klar. Verkar som någon lyckats plocka ett av fiendens flygplan i alla fall. Vi behöver också vara försiktiga när vi avancerar här. Till att inte under några som helst omständigheter hamna i korselden här. Ner med huvudet. Mer ammunition. Ladda. Nära. Kan vi försöka ta oss upp för kanten här. Så fort vi
tittar över kanten så kommer vi förhoppningsvis ha ett gott skottläge mot fienden. Fienden kommer bara vara lite drygt 100 meter bort. Så det är därför vi ser till att hålla nere huvudet. Vi jagar inte killstreaks här, utan tanken är att vi ska ge så bra nedhållande eld på Vi rör oss något åt det här hållet. Lite latin. Fienden är i bunkern och fienden är också nedanför oss och försöker ta tillbaka den där punkten. Men förhoppningsvis misslyckas de med det. Lyckas de med det så kommer vi ha lite svårt att fortsätta vårt att avancera. Medan vi klarerar vapnet så kan vi försöka att omgruppera kulsprutan. Att stanna still och skjuta från samma plats är inte en bra taktik, utan skjut, tryck ner, flytta på dig typ. Framförallt i vårt fall då vi saknar en infanteritrupp att direkt understödja. Alltså jag tycker om att det läggs jäkligt mycket täckande rök, men det är inte alltid man tycker om det, därför att ibland så... hej idioter! Snacka om att det där var dumt gjort av fienden. De sprang precis på åsryggen, vilket bara resulterade i ond, bråd och död, därför att då kan man se dem. Vi har tagit nästa sektor. Bra jobbat! Nu behöver vi bara rensa den från fienden. Bra jobbat. En 40 mm Bowforce. Håll utkik efter Zero-planen. Nedkämpa alla Zero-plan som kommer in i vår sektor. Ice over there! Jäkligt mycket fiender åt det hållet. En styr och nedkämpat. Vi skjuter det andra japanska jaktplanet. Fan vad mycket stryk de här japanerna tål, så var det inte i verkligheten. I verkligheten så var japanernas flygplan, framförallt de från flottan, mycket lätta att skjuta ner eftersom de i princip saknade både pansar och självtätande bränsletankar. Jag tillgodoräknar med den där. Framåt och understöd vårt anfall. Vi har lallat nog med luftvärnsbatteriet. Jag menar, vem tycker inte om en turret section här var? Än så länge går det bra. Ja, de underskattar i alla fall inte hur väl japanernas plan kan manövrera om inte annat så. Än så länge ligger vi hyfsat bra till. Egentligen skjuter nere mot vänster, nästan när gränsen till stranden. Ner på marken. Vid tvivel, ner på marken. Då lyder orden.
hela vår trupp är nere, så vi ska försöka hålla oss vid liv. Så att de kan spana på oss om det skulle bara behövas. Ha! Det här var jättekul. Det här var faktiskt riktigt jäkla roligt. Vi var båda soldater som försökte... Jag undrar om det där var ytterligare en fiende. Ja, det var det. Vilka intensiva närstrider det blev där. Ingen av oss såg varandra, utan det blev verkligen bara skjut på så nära håll som möjligt. Så, då har vi i princip den här basen att spana på, så får vi helt enkelt göra om det där. Alltså, vi är ju riktigt bra på att kasta den jävla ammunitionen. Håll utkik efter fler fientliga flygplan. Jag är rätt säker på att ställa sig i tornet kanske inte... Ah! Vi tog tydligen sektorn medan jag försökte springa upp i tornet, så... Vet inte riktigt vad som sköt. Mer ammunition till folk. Här finns det ingen kanon kvar. Fienden har sprängt den för att förhindra att vi tar den. Framåt! Fienden skjuter på oss. Från grottkomplexet rakt fram. Det var också åtminstone en stridsvagn där. En stridsvagn som ser oss. Vi borde egentligen... Jag såg inte riktigt poängen med att försöka flytta på mig. Det hade bara bekräftat att vi var där och uppmuntrade personen att fortsätta skjuta på oss. Vi ska se om vi inte kan spana på någon av våra skådkamrater snart, men de verkar befinna sig i djup strid, så att vi kan inte riktigt spana på honom riktigt ännu. Dessutom är han lite på andra sidan än vart jag vill vara. Jag vill hellre vara på andra sidan därför att... Vi skiter i det. Take this while you can. Den där var så snäll på att skjuta på oss, så då skjuter vi tillbaka. Lägger ner täckande eld. Förr eller senare kommer vi få ett flygplan på det där sättet. Men tills dess så håller jag mig gärna med nära marken. Omgrupperar. Två nedkämpade, klockan 12. Ytterligare en, klockan 11.
såg prickskytten för sent. Ja, ah, det går i alla fall rätt okej för oss skulle jag vilja säga. Då vår vän där kan få lite ammunition. Ner med huvudet. De vet att jag... Nu har de stulit våra vapen också. De jävlarna. Verkar inte som vi har några värst aktiva medics på vårt lag bara. Ner med huvudet. Alltså M1-garanden är lite väl tilltagen så att säga. Jag brukar maina Youngmanen och AG42. Och om jag får vara sån så skulle jag säga att garanden slår den. Och det är inte riktigt där jag vill vara. Ah, tjena. Du kan få lite ammunition. Varsågod. Jag vill gärna ha en medic här just nu. Verkar som vi håller på att ta det stället i alla fall. Så, maximal täckande eld. Jag har inte visuellt på vart våra vart fiendens trupper är. Grottan. Rått öppningen. Alltså jäkligt mycket fiende kvar i området. Fienden verkar inte riktigt ha fått notisen om att de borde retirera, men vi har i alla fall fått en medic, så alltid något. Vart tog medicen vägen som hjälpte oss? Jag hade tänkt att bli gärna dela med mig av lite ammunition. Okej. Vi får fortsätta röra oss i skydd. Problemet är bara det att fienden har nu här en väldigt bra plats där de helt enkelt kan bara titta ner på oss och skjuta därifrån. Då behöver vi ha eldövertag uppåt, vilket inte är det lättaste. Framförallt inte då jag försöker använda min kulspruta för att skjuta mot flygplan också. Det åtminstone gör det besvärligt för flygplanen att tänka på oss. Vi rör oss uppåt. Problemet med att vara i planet nu är att det ger fienden ett klart riktmärke vart de borde skjuta någonstans. Detsamma gäller ju för fienden. Om de väljer att ställa sig i en klart definierad
grottöppning så kommer ju jag att ha mycket lättare att rikta in min eld åt det hållet. Bättre att använda något av fönstren i sådana fall. Då, vi trycker ner honom. Han var så glad över uppmärksamheten. Kan inte riktigt klandra honom, men vi lär ha tvingat honom att flytta på sig i alla fall. Vi ser till att byta patronbanden i tiden. Jag tror att han vet exakt vart det är någonstans. Jag tror dock att han har varit tvungen att flytta lite på sig. I alla fall den metoden. Fan också. Vi tar förluster. Fienden verkar vara riktigt jävla purkna på oss här nu. Kan inte riktigt klandra dem. Men Bravo verkar tagen. Jag menar, de kallade in ett flygplan för att försöka hantera oss. Då kan det gå. Vi måste hålla vår exponeringstid nere. Fan också, de tog ju Baker igen. Vi lyckades lägga ner lite eld i alla fall på fienden uppe på berget. Vi ska se om vi inte kan få lägga samma eld genom att helt enkelt. Nej, det kan vi inte. Bra, vi tog sektorn. Ja, nu blir det här. Take this while you can. Vi rör oss uppåt. Understödjer där vi kan. Take some ammunition. Sector is secured. Sista sektorn, dags för seger. Vi måste kämpa oss upp på berget. Det kommer inte bli en lätt fight. Men vi kan använda japanernas tundar mot dem. Herre jävlar vilket artilleri de har här uppe. Redo för att nedkämpa landningsränderna. Jag har inte tid att leka mer utan vi får helt enkelt försöka ta den terräng vi kan. Fienden skickar till och med fort. Oh fan. Ner med huvudet. Det är 50 meter, det kunde lika gärna vara en mil. Förbered eldstöt, handgranater! Ja, någon hittade en katana. Någon hittade en stor katana.
Nu tar vi dem. Ge mig huvudet. Egentligen stridsvagn. Vi kan inte röra oss innan den är utslagen. Fan! Jag tror inte vi kommer få en sjukvårdare för det här. Pistol i hand! Framåt! Fan! Vi har inte en squad kvar. Vi måste göra om allt. Upp på kullen med oss. Vina försöker dessutom flanka till vänster. Ingen aning om det där är vårt eller deras artilleri, men i det här skedet tror inte jag det spelar så stor roll. Jag tänker hålla mig lite bakåt. Ge eldrunde stöd till... Aj, fan. Gick inte så bra på sista sträckan där. Homestretch var inte riktigt våra kompetens. Spawna där gick inte heller så bra. Som sagt, mycket oklart vems artilleri det är som regnar ner, men... Vi har en krater där vi kan försöka... Alltså fiendens flyg gör en riktigt jäkla duktig gärning i att försöka hålla oss borta. Jag kan inte klaga på hur, eller klaga kan jag göra, men de har skött sig bra. Ja, den där jäveln är vårat nedkämpa. Faktum är att det kommer antagligen falla på oss att försöka nedkämpa. Så. Airstrike? Ah, fan också fienden. Ska se till att fienden inte vinner det här. Där kommer vår artilleri under stöd. Fan! Jag hade hoppats på att vi skulle hinna trycka ner fienden tillräckligt länge. Men, och att fienden skulle fokusera på dem som var runt A, men det hände inte. Det hjälper ju heller inte att jag helst av allt skulle vilja spawna lite längre ner på berget också. Va fan! Japansk självmordsraket! Bokstavligen ett kamikazeflygplan som var i princip designat för att vara en mänsklig raket. Jäkligt tajta strider här nu, dessutom. Vi fick en jävel med en katana i alla fall.
Vi måste trycka på. Nedkämpad. Det understöd vi får upp blir nedkämpat. Och jag tror att det där är fiendens artilleri dessutom. Om det där är fiendens artilleri så är vi rätt rökta. Såvida vi inte får upp trupp till berget nu. Vi måste få upp så mycket soldater som möjligt på berget nu. Vi har inte en andra chans på det här. Ah, fan. Fan också. Jävlar! Ah, ja, vi kämpade väl i alla fall. Det kan ingen ta ifrån oss.